Alltså jag är helt övertygad om att den tid vi lever igenom med den här coronapandemin är historisk och kommer absolut komma in i historieböckerna på massa olika sätt. Och det har ju med hälsoeffekter och allt sånt som kanske inte just jag forskar om, men jag är också helt övertygad om att digitaliseringen som sker just nu och som har liksom påskyndats av den här pandemin är en historisk händelse. Och det kommer påverka vår tillväxt och det kommer påverka, vilket jag kanske hoppas mer än vad jag tror, men även kanske hur mycket vi belastar vår miljö. Och det kommer absolut påverka den regionala tillväxten. Och det vi ser nu det är att till exempel städer där hela poängen med att träffas i en stad har varit att vi ska träffas och vi ska vara kreativa, vi ska samverka och vi ska mingla. Det har ju bara ryckts undan sedan mars liksom med coronapandemin. Och plötsligt sitter vi alla hemma och jobbar och helt nya orter kanske får förutsättningar för tillväxt. Så det här, vi har bara sett början och det kommer bli otroligt spännande att se om det här är ett tillfälligt brott som sedan återgår om ett år och liksom vi är tillbaka i våra städer. Eller om folk faktiskt väljer att flytta ut och städerna dör och vi får en helt nytt regionalt tillväxtmönster. Så att jag sitter verkligen på första parkett nu och observerar. Vill du berätta något kort om vad du fokuserar på i din forskning för tillfället? Absolut. Det som jag fick Wallenberg förlängningsprojekt kring, det handlar ju då, som jag sa, hela tiden om tillväxten för mig och regionerna och var tillväxten finns. Men hittills har jag forskat väldigt mycket med aggregerade mått kan man säga. Jag har tagit fram BNP-siffror för regionerna och vi har tagit fram data för regionerna. Vi har tittat från regionens perspektiv hela tiden. Var har vi tillväxt och hur påverkar järnvägarna? Hur blir det tillväxt i regionerna? Vi har alltid varit på regionala nivån. Och det jag vill göra nu det är att jag också vill gå ner på den individuella nivån och förstå hur människor påverkar tillväxten. Hur det här samverkar, platsen och personerna. Så att då har jag två pågående projekt just nu som jag kanske kan belysa vad jag vill göra. Det ena handlar om emigrationen till USA. Där vi vet då att ungefär 1 miljon svenskar lämnade för att söka lyckan på andra sidan Atlanten på slutet av 1800-talet. Men vi vet, eller det kanske inte är lika känt, men vi vet, vi som sitter med data, att ungefär en fjärdedel kom tillbaka. Och vilka var de här då som kom tillbaka på 1800-talets slut med liksom kunskaper och erfarenheter och nätverk från USA? Var slog de sig ner? Och tog de med sig något kapital, kunnande, innovationer som påverkade den svenska tillväxten när de sen kom tillbaka? Det är ett projekt och det visar ju precis det här att liksom regional tillväxt det beror på också människor och deras kunskaper och hur de rör sig. Och för att kunna forska om det så måste man ha tillgång till data på individerna. Vilka de är, vad de jobbar med och hur de flyttar. Och det har vi nu. Det har gjorts jättemycket framsteg inom ekonomisk historisk forskning på just att digitalisera folkräkningar. Så nu kan vi hitta de här personerna i stora, stora databaser, sådana här folkräkningar. Och följa deras mönster och koppla ihop liksom hur de flyttar med vad som händer på platsen som de flyttar från och som de flyttar till. Så den här studien om de amerikanska migranterna, det är en del i att se hur individerna rör sig. Och så har jag också andra idéer att titta på de svenska infrastruktursatsningarna. Järnvägarna och elektriciteten som jag tidigare har studerat från liksom regionalt håll. Vad händer med de personer som till exempel bor på en ort som plötsligt får elektricitet? När man får elektricitet då kommer liksom den nya tekniken i rasande fart till den här platsen. Och företagen kan börja bygga upp maskinparker. Satsa på att bygga upp stora liksom, nya maskinhallar och kanske börja ersätta människor med maskiner på ett sätt som var svårare innan man hade tillgång till den här tekniken. Och då har vi den här debatten som vi också har haft de senaste åren. Vad händer när människan ersätts med maskiner? Och vad händer med de personerna som förlorar sina arbeten? Och det är ett projekt jag jättegärna vill sätta igång nu. Det är att titta på de här personerna på de här orterna. Vad gör de? Får de nya jobb på samma ort eller flyttar de till en annan ort? Och vad händer med dem och vad händer med orten? Och det kan vi också följa då över lång tid så vi kan se långsiktiga effekter av det här. Från Sverige till Finland, lite kort. Du befann dig i Finland på forskarvistelse tidigare i år. Jag tänkte höra, vad gjorde du där? Jo, nej men det har ju också att göra med mitt stora intresse för tillväxt. Och att jag liksom mer och mer under min forskartid blivit intresserad av att gå tillbaka i historien. Och hitta liksom spåren till tillväxt. Och det som blir så tydligt när man jobbar med svenska regioner och går lite längre tillbaka i 1809, det är ju att Sverige såg ju inte ut alls så som det ser ut idag. Utan de regionerna som var Sverige då, det är ju svenska och finska regioner. Och det här är någonting jag tycker vi forskar lite för lite om och vi har alldeles för lite samarbete med finska forskare. Vi kan göra så mycket mer tillsammans. När vi byggde upp det svenska statistikkontoret eller tabellverket på 1750-talet, då var ju det både i Sverige och finska regioner som man byggde upp en exakt likadan struktur. Så här har vi liksom ett jätteintressant historiskt fall med två länder som har
varit tillsammans under 600 år, byggt upp en gemensam institution, gemensamt sockenväsende, statistiken liksom samlas in på samma sätt. Och sen så bryter de upp då 1809 när Finland blir en del av det ryska imperiet eller annekterat. Och sen får de två helt olika historier. Det här är ju ett perfekt laboratorium för att studera liksom vad betyder de här gamla strukturerna? Och hur påverkades de av det som hände i Sverige och det som hände i Finland? Så att jag har länge velat jobba ihop med finska forskare. Så det här var ett sätt att ta kontakt med dem och liksom se vad vi kan göra tillsammans och hur vi kan bygga upp gemensamma databaser och samarbeten.